Nu ska vi prata vatten, vattenrestaurering. Mattias Sunkvist från Länsstyrelsen i Västerbotten. Och du ska berätta om något väldigt spännande, tänker jag. Ja, jag hoppas det. Och, tur att vi har ljudtekniker så jag inte pratar för högt. Jag är van att prata vid forsar <laughs> och har höjt mitt tonläge rätt så mycket. Så... De får väl sänka mig om jag skriker för mycket, men jag ska försöka hålla mig. Ja, eh, Mattias Sunkvist, eh, Länsstyrelsen Västerbotten och jag är projektledare för LIFE-projektet EcoStreams. Eh, och jag tänkte berätta lite om projektet lite kort och sen på slutet glida över lite på framtida behovet av vattendragsrestaureringar. Och lite därav titeln också, det här med miljardprojekt. Nu kan ju ana vad jag vill i framtiden. Men först lite kort projektfakta. Inte jätteroligt, men alltid bra att ha med lite. Och jag går sen över lite på hur vi praktiskt restaurerar vattendragen. Och jag kommer ju såklart inte att få med allting på de här tio minuterna på ett sexårigt projekt. Så, men gå gärna in på ecostreamsforlife.com, vår hemsida, så kan ni läsa mer där om ni vill fördjupa er. Men så här i alla fall ser väl finansieringen ut. 17 miljoner euro har vi att röra oss med och ska vara klar då 2026. Och Länsstyrelsen i Västerbotten är projektägare och stora partner i Jämtland och Västernorrland. Sen har vi flera skogsbolag som är med också och lite andra partners som Sportfiskarna till exempel. Och där är i de här vattendragen vi jobbar Åreälven, Ammerån, Moälven, Rörströmsälven, Hemlingsån och Öreälven. Och varför jobbar vi då i de här vattendragen? Ja, här har vi orsaken. Det var ju timret som skulle ut till kusten. Det var där sågarna fanns och det var ju jättedåligt med vägar på den tiden. Så man använde vattendragen som vägar helt enkelt. Och då var det ju inte så bra om det var mycket sten och block och sånt och tvära kurvor i vattendragen. Då fastnade ju timret. Så vad man fick göra då, rensa ur sten och block och så vidare. Eh, till en början så använde man ju handkraft egentligen. Man, man kunde använda hästar och med olika vinschar och grejer. Men det tog fart rejält efter andra världskriget kring 50-talet när man hade röjt upp i Europa i storstäderna där, de bombade städerna. Då fanns det massor av bandtraktorer att köpa billigt och flottningsföreningarna köpte på sig. För de var otroligt effektiva att jobba med. Som ni ser så körde man från sida till sida i stort sett. Då. Tryckte bort och ja. Ni kan ju tänka er att vara flodpärlmussla i det här. Och de är ju inte kända för att vara världens snabbaste djur direkt heller. Va? Så det, det är klart, De har påverkats rätt rejält. Och Så här då kan det se ut. Men det här är ett lite speciellt. En vattendragsträcka där man har rensat bara halva vattendraget. och Det ger ju också oss en bild av hur det har sett ut en gång i tiden så vi har ett litet referensvärde när vi ska då jobba vidare. Och hur gör vi då när vi gör de här restaureringarna? Ja, här har ni ju en klassisk blocksträcka som vi kallar dem. Med, domineras av sten och block. Och det här ser väl fint och naturligt ut. Det är grönt och fint på stränderna och det är en kantzon och allt möjligt här. Fritt forsande vatten. Men ja, riktigt så enkelt är det ju inte. Det är ju klart rensat vattendrag. Det är inte alltid så lätt att se idag, för de här rensningarna, de är ofta övervuxna. De är gjorda för 50-100 år sedan. Så de syns inte idag och det kräver lite tränat öga att man blir van att se de här rensningarna för att upptäcka dem. Och Ni ser den där pilen där. Den pekar på en stor sten faktiskt där bakom och jag tänkte ni kan få följa den. för Den kommer att ligga kvar i nästa bild, orörd. För här har vi gått in med en grävmaskin och eh, återställt helt enkelt och då ser det ut så där efteråt. Så det blir rätt så stor skillnad. Det är mycket block som kommer tillbaka. Man skapar en större variation och det blir framförallt mycket bredare vatten och man får en bättre kontakt med stränderna och det svämmar över på strandkanten och så vidare. Och så som ni ser, vi tillför ju också död ved, för det finns inte i de här. Det är bortspolat och borttaget. Så det är blockrika vatten. Vi jobbar också i mer alluviala, alltså mer dynamiska vattendrag. För de här blockvattendragen, de, de är väldigt stabila. När man väl har återställt de här så händer inte jättemycket i dem. Men däremot de här mer i finkorniga jordar. De, de är mer levande så att säga i sin hydromorfologi. Och här har vi då ett exempel från Öreälven där vi har öppnat upp. För det man gjorde i flottningen, det var ju man körde de här bandtraktorerna och så gjorde man en kanal helt enkelt. Så det har inte ätit på sidorna på samma vis som det bör göra. Och på de här sträckorna tillsätter vi ofta mycket död ved också, för de hjälper till att skapa de här strukturerna. Och framöver så blir det ju här ett levande vatten såklart. Det, kommer, det här kommer att ändras med tiden, med vårflöden och så vidare. Och Effekterna av de här restaureringarna, jag tänkte ta lite kort att det uppenbara är ju att det, ja, men det blir bredare, man får mer livsutrymme och så vidare för olika arter. Och men det är en sak som vi kanske inte alltid tänker på som jag tänkte jag skulle passa på att lyfta och det är kopplat lite till det här med vattenhållande förmågan. Och vi har ju klimatförändringarna med högre toppflöden med kraftigare regn och så vidare och så sedan längre torrperioder. Så vi behöver jämna ut flödena i systemen och sänka de här riktigt kraftiga topparna och så ändå få vatten som rinner även under torrperioder. Vi har ett systerprojekt som heter Rivers of Life som håller på med egentligen samma sak. Och de har gjort ett så kallat saltförsök där man häller i en saltlösning uppströms och så nedströms så mäter man vad heter koncentrationen då, saltkoncentrationen. Och Då får man sådana här grafer. Den här blåa linjen, där är före innan man har gjort restaureringen. Och man ser att saltet kommer rätt så fort och så klingar av fort. Och, men sen när vi har restaurerat, då kommer toppen lite senare och så blir det mer utsläta. Det blir mycket mer vattenhållande så att säga. Och det här är en väldigt kort sträcka som det här sker på. Och så restaurerar man ett helt system så får det en rätt så stor effekt. E, mer i projektet så jobbar vi med konnektivitet eh, och det är längs med vattendragen. Då. Den, vi, vi jobbar ju också med konnektivitet i sidled såklart genom att vi höjer upp vattnet när vi lägger i blocken så den får mer kontakt med strandzonerna. Och, men det klassiska man pratar konnektivitet är ju ja, men, gamla flottningsdammar som vi river ut, 22 stycken. Har vi i projektet vägtrummor har vi 199 stycken. Så det är ett rätt så stort jobb. Men när vi har gjort det här då, är det allt klart sen då? Ja, så här ser det ut i Västerbotten. Det här är allmänna flottleder. Och Bara i Västerbotten alltså, så har vi 8000 kilometer flottled, alltså rensade vatten. Och så här ser det ut i hela norra Sverige. Vi har massor av gamla dammar från flottningen. Vi har jättemycket vägtrummor. Vi beräknar att vi har mellan 5 000 och 10 000 hindrande vägtrummor i Västerbotten bara. Och det gör ju att vi inte har så bra ekologisk status. Det är ju följden av det här. Så en liten slutkläm. Som jag sa, miljardprojekt. Det kanske är dags för det. För EcoStreams, det var ju på 40 170 miljoner svenska kronor. Så vi behöver nog kanske skala upp som ni såg med alla flottleder här. Så behovet finns ju, det har vi ju sett. Och kapaciteten för att göra ett så stort projekt, det finns idag. Länsstyrelserna i norr överlag har en rätt så bra inf infrastruktur för att göra det här. Och en annan fördel det är att det inte är mycket konflikter kring de här restaureringarna. Eh, överlag så, vi har, det är inga många näringar som påverkas och allmänheten i stort är positiv till det vi gör. Det är en framkomlig väg. Så. Och juridiken är förhållandevis enkel, Det är inte i jättelånga processer i miljödomstolar och så vidare. Och jag tycker nog att vi får rätt så mycket åtgärd för pengarna. Så ja, jag tycker det är dags att vi skalar upp det här. Den möjligheten finns. Och innan jag slutar vill jag packa, passa på att tacka Johanna Hägglund här som har gjort layouten här och hon är också projektledare för Ecostream. Vi delar på det där projektledarskapet. Så tack för mig. Säger jag. Och tack. Till er. Ja. Just nu är ju bara frågan, var ska miljarderna komma ifrån? Eller miljarden? Var de kommer ifrån? Ja. Jo, men det finns ju massor av pengar. Det finns ju otroligt <laughs> mycket pengar. Nu går inflationen ner, så nu är det lugnt. <laughs> nej, men, nej, men vi hoppas på det. Alltså, EU-fonderna är ju väldigt bra så. Och det är ju en väldigt bra möjlighet om staten kan skjuta till mer pengar för en medfinansiering. Mm. till sånt här. Man får ju tillbaka väldigt mycket. faktiskt. Och Det är väl också någonting som klagas ofta, att vi betalar ju så mycket till EU. Ja, men ta tillbaka då, det finns ju massor att ta tillbaka. Så, kan ja. man se, säga också att en sån här typ av restaurering, eh, klarar den sig själv när den väl är gjord, eller kräver den mycket underhåll? Jämfört Nej, men det är väl med det som är en stor fördel också, precis som du säger, att vi behöver inte massa underhåll på de här, utan har vi gjort den här, så är den rätt så bra. Sen kan det behövas några insatser med arter som kanske behöver ibland återintroduceras eller hjälpas till eller någonting sånt. Men det är inga stora grejer, mm. utan det är en väldigt stabil. Det är en fördel. Ja, det tycker jag. Stort tack till dig också. Vi ja. skickar med en sån här bok och tackar. Ja, tackar så mycket. Tack, tack.